Elmia Lantbruk Innovation Award är utmärkelsen som lyfter ny och innovativ teknik inom jordbruk och animalieproduktion. Produkterna som får utmärkelsen anses så intressanta att de bidrar till att utveckla det svenska lantbruket. Vi har en ny innovation som heter Logmaster som vi lanserade under sommaren. Och där fick vi en silvermedalj nu här på Elmia Innovation Award. Det är en maskinlogger som man sätter i traktorn för att kunna samla in motordata och position på fältet. Och då kan vi få koll på hur mycket tid och bränsle vi lägger på varje fält. Vi fick ju den stora äran att ta emot 4 stycken medaljer. 3 guldmedaljer, varav vi har en ny trösksimulator. Vi har ett nytt solkasse i vår T-tröska. Ny ballastsystem som underlättar att vikta traktorerna för optimal dragförmåga. Goda idéer tar det svenska lantbruket framåt. Vinnarna av utmärkelsen är bra exempel på innovativ teknik. Produkterna får inte bara extra uppmärksamhet på marknaden, de ger också inspiration till fortsatt utveckling av branschen. Anmäl din produkt senast den 28 februari 2018. Juryn består av branschexperter som bedömer det nominerade bidraget utifrån kriterierna nyhetsvärde, miljöpåverkan, arbetsmiljö, produktkvalitet, djurvälfärd och ekonomi. De vinnande bidragen kommer att presenteras på Elmia Lantbruk den 24-26 oktober. Mer information om viktiga datum för Elmia Lantbruk Innovation Award hittar du på vår webb. Och det är också här som du skickar in din anmälan.